För mig handlar det ju om våra barn och unga framför allt. Dels att alla barn och unga ska få godkända betyg i alla ämnen. Men också att de har en möjlighet att komma in på arbetsmarknaden. Det tycker jag är oerhört viktigt. Och där behöver vi hjälp av Väsbys duktiga företagare att få in på sommarjobb eller på praktikplatser till exempel. Sen har vi en utmaning också när det gäller de som flyttar till Väsby. Från andra kommuner, från andra delar av Sverige eller andra sidan jordklotet. Hur vi integreras i Väsby kommun och hur människor får en plats. Och känner sig att man har ett meningsfullt och betydelsefullt liv. Det är också en viktig utmaning. Sen har vi ju förutom skolan då, den här integrationen också, att man ska kunna leva härifrån som äldre också. Det ska vara bra tillgänglighet och vi ska fortsätta vara bra på miljö och klimat förstås. Som ny kommundirektör i Väsby, vad kommer du att fokusera på den första tiden i din nya roll? Ja, det handlar väldigt mycket om att träffa företag. Det har jag delvis gjort inom Väsby Promotion. Men jag behöver träffa flera företagare. Jag behöver träffa flera medarbetare i olika sammanhang i kommunen. Och också besöka verksamheter så att jag får en bra bild av kommunens utmaningar helt enkelt. Träffa människor. Sen är den största utmaningen för mig personligen det är att para ihop rätt person med rätt namn och rätt funktion. Det är nog den största utmaningen. Men för mig handlar det om att lära känna verksamheten så att jag förstår vad min roll blir. Men det känns jättestimulerande och kul också. Vad ser du som Upplands Väsby kommuns styrkor som kommun? Ja, det är ju en väldigt populär kommun för både invånare och för de som jobbar här och startar företag. Det finns ett engagemang, det finns ett fantastiskt läge och stora möjligheter. Det tycker jag är våra styrkor. Sen har vi vunnit priser. Och jag brukar säga det att den som slutar förbättra slutar att vara bra. Så vi måste förbättra även det vi redan är bra på. Man ska vara stolt som Väsbybo eller som företagare. Och det är man idag. Men det kan vi bygga vidare på så vi blir ännu bättre.